1, 2, kör! De har startat och nummer 2, Casino Royale, är snabb ut och går till ledningen. Följer den, det gör nummer 4, Hellas Glory Days. Sedan följer nummer 1, Nötegårdens Radar. Det är fortfarande ro i ledningen, häst nummer 2. När de når första kurvan, nummer 2, Casino Royale. Har skaffat sig många längder ner till andra hästen som är häst nummer 3. Wolfie. Där är sedan häst nummer 1, Nötegårdens Radar. Vem har vi då som 4 möjligen? Nummer 1, Nötegårdens Radar, släpper förbi sig nummer 8 väl? Diskvalificerad häst nummer 7, HG Amazing med Linnea Halsé. Mycket stor ledning när det handlar om Byggigantens lopplopp 7, nummer 2, Casino Royale, som har avverkat halva distansen och är på väg här då genom sista kurvan. Casino Royale med Destiny Gromno. Kan hon heta så? Chromo, no. Om vi säger väl det, Destiny. Hoppas du hör sig även om vi har döpt om dig. Som andra häst är... Diskvalificerad häst nummer 8, Prins Pilgrim med Kevin Weidegren. Som andra häst är nummer 3, Wolfie. Här kommer 10, Slim Shady. 8, Prins Pilgrim galopperade. Vi har fram här också nummer 12, Plopp 2. Som passerar på innen nummer 1, Nötegårdens Radar. Och även häst nummer 5, Älvsåsens Raquel. Men i mycket, mycket stor ledning på väg in på upploppet, nummer 2, Casino Royale. Diskvalificerad häst nummer 9, Nordanåkers Glenn med Ebbe Almin. Ja, det är viktigt att vi diskar hästar såklart. Men Casino Royale tänker vi väl inte diska, för den leder ju med nästan 200 meter när vi är inne på upploppet. Och jag tror, vill påstå, det kommer att bli en överlägsen seger. Med Destiny Krono vid ledningen, med Casino Royale, en treårig hingst efter Gläntans Domino, som med ganska stor sannolikhet står på startlinjen i årets travkriterium för sjättisar. Vinner i överlägsen stil här för Destiny nummer 2, Casino Royale. Lägg det namnet på minnet. Upp som andra ser vi nummer 10, Slim Shady, som precis passerar nummer 3, Wolfie. Vi har som andra häst 10, Slim Shady, före 3, Wolfie, 2, 10, 3. Diskvalificerad häst nummer 11, Kumlaby Tota med Cassandra Herrman. Diskvalificerad häst nummer 6, Lilla Gärdets Bandit med Ebba Gran.
resultat nummer 2, Casino Royale, vinner sjunde loppet Byggiganten tillsammans med Destiny Chromno. Anna Gustafsson är tränare, Kenneth Antonsson är ägare och uppfödare från Svanesund. Hästen heter Casino Royale. Tvåa, nummer 10, Slim Shady, och trea var nummer 3, Wolfie. 2, 10 och 3. Då står jag här med Destiny Kromnov med Casino Royale. Grattis! Tack! Vilken härlig uppvisning ni visar. Ja. Han är fantastisk, den här lilla killen. Ja. Är det som jag tror att ni satsar på kriteriet nu? Ja. Kör du? Ja. Härligt överlägsen. Hur ligger han till? Är han snabbast i landet som treåring? Jag vet inte. Men han har fått stå och vila nu, för han är som patella. Så han har blivit bättre och bättre. Han såg in, det var inga problem med det idag, såg jag i alla fall. Nej. Blir du inte åkrädd när du kör den här killen? Nej. Härligt. Lycka till i framtiden, och så hoppas vi på ett bra spår i kriteriet. Tack så jättemycket. Bakvar kommer ju nu nummer 12, Mr. Winchester, som är storebror åt Casino Royale. Han gratulerar tydligt och högt. Vi säger det fler än Byggiganten, Casino Royale, Destiny Kromnov. Applåder till dem.